Hej hej allihopa och välkomna till min lilla koloni igen. Jag såg precis att ett av mina stora problem som jag hade nu kommer att lösa sig. Jag är nämligen ganska hungrig. Nej, hade du bara fått en? Tyckte det såg ut som du skördade två vete faktiskt. Men okej okay, då. Just nu så håller vi ju på och bygger upp ett litet hus här. Och det är ett helt vanligt sånt som... Det ska bo lite citizens i. Det ska vi stå lite information här. Det är bara Susan A. Brown som bor där dock. Han kör så där alltså att han sätter jord här för att få upp facklor. Och så sätter han, byter han ut det mot trä sen. Det känns lite onödigt, men visst, vill du göra så så får du. Och där är hans... Jag springer runt och febrilt letar mat. Jag hittar lite äpplen i kistan här borta förut. Men dock inga nya sådana. Det var synd. För jag är lite hungrig, ser ni. Du har en extra yxa, det är bra det. Jag får gå en liten sväng får vi se då. Nu är en säppling som vi kan plantera i alla fall. Sådär. Ja, men, nej, det är inte 1.8 det här. Det är 1.6.4. Då får man ingen mat och sådana där heller. Nej, just det. Därför får du leva en stund till. Tur du har. Jag tänker inte gå speciellt långt dock. För då kommer jag bara att gå vils. Och då hittar jag aldrig hem. Och till och med är det ju bara att dö. Jag har ju inget speciellt på mig. Det kommer jag nog garanterat göra ändå. Undrar om solen går ner snart då kanske. Borde gå hem och söva, misstänker jag. Åh, nu börjar det bli mörkt. Jag vill inte att någon som min citizens ska dö. Och så kan jag inspringa och hoppa in i förstbacker när den har ett halvt hjärta, har jag lärt mig. Då dör man. Jag vill ta och hoppa in här. Vart har jag gjort av sängen? Här var det. Så. Så där. Men vad ska vi göra då? Det är bara att vänta på att han får till mer mat i farmen där ute. Nej, tycker du det är så? Jag har ju inte lyckats döda en skelett där. Oh shit! Där kom den en sån här barbar usling. Jävlar vad du ska få stryk då klart för dig. Inget du gör! Kom hit! Det tror jag inte, du dog ju. Ja, då fick jag fullt liv i alla fall. Det var ju bra. Star, han... Nej, där är den. Ja, fast den var nog hans. För jag hade ingen wooden pickaxe på mig, tror jag. Eller hade jag det? Kanske jag hade. En guldnugget fick jag. Det var snällt av han. Men det var bra egentligen att få reda på. För då vet jag att då funkar den mekaniken i den här modden. Att det dyker upp lite nu och då. Men har otur. Han gav sig bara på mig. Det var både bra och dåligt, tyckte jag. Nej, du kan inte behöva så mycket mer kol. Spännande att han har såna här vattenblock. Men han skaffade sig själv. Det är inte jag som har lagt dit dem. Och titta, där är det en te. Du ska få smak på min yx, du. Kom hit. Din fege jäkul. Vad snabb du är, då. Åh. Ett huv. Nice. Det sätter vi här inne. Fast inte mitt på golvet kanske, för jag tryckt fel. Oh, det ska jag ha på mitt bord här. Mitt skrivbord. Det går inte förresten, tror jag kanske. Ja, typ. Nej, vi sätter det på väggar istället. Så. Där hade jag ju stappat det där, ja. Jag byggde ett nytt nyss och satt där ute. Onödigt ställe att ha det här på, tycker jag. Tar vi bort. Lägger in här. Mer nuggets. Han måste ha stört en hel del med grejer för mig, tycker jag. Jag tyckte att jag hade så mycket mer verktyg alldeles nyss. Jo, jag hade en spad ju. Det vet jag. Nu var det den som hade sönder något och sitter igen här. Hörde jag.
1, 2 och så slänger vi upp det där och det där är en 3. Ja, det är få facklor jag hade stala nog. Det här blir ett skumt fönster tycker jag, men okej. Det går framåt det där i alla fall, det är ju bra. Hur går det för dig? Har du fått tag på mig? Ja, titta, har du ju vete. Bra. Oh, nice. Nu kan jag göra kakor. I love kakor. Har du några frö, tror jag? Ger dig lite fler. Nice, förresten. Då kan vi göra så också ju. Då behöver vi ha lite trä. Och när jag så behöver trä har jag tänkt att ta av djungeln här. För vad jag förstår så bygger de bara utav ek. Det är nisselassera. Fast det där var en eko. Nej, det var det inte. Det var djungel eller? I get to build it again? Ja, visst, vet du. Du får bygga vad du vill hur många gånger som helst. Vad tänkte jag nu då? Jo, vi skulle göra så här. Det här ska vara ett recept nämligen. Baker's hat. Det blir spännande. Och så vill jag ha kakao. Ska vi äta 16 kakor? Nam! Ah, vi kör inte. Det blir fullt på riktigt. Så. Jag tror nästan att jag ska hjälpa Mr. Byggman på traven lite grann. Oh, men titta, det här kanske är färdigt. Åh gud, så tråkigt. Det får vi dekorera lite sen. Ska se vad du säger. Everything's finished. Okej. Okay. Någonstans inte så långt ifrån här ska vi ha en bageri. Grejsimoj tänkte jag mig. Någon går att ha en där helt enkelt. Information. Build house. Building level. Kan en... kan jag be en att förstå det här huset eller något alltså? Building level 1. Ja, kanske. Då måste vi testa sen. Starting to build. Vad gör du då? Du tar bort ända här borter. Shit. Kommer man nog bli ett ganska stort hus det där. Jag hjälper dig lite. För jag vill se hur långt ett sia du tar bort. Hon är lugnt. Stannar du där så är det bra. Ja, men då kommer det att gå. Jag tänkte så att han går in och börjar gräva i det där huset. Däremot finns det nästan en risk. Nej, vi får flytta på det där. Så. I get to build it again? Jaha. Varför gräver han ur så stort runt omkring tror jag? Det gillar jag inte riktigt. Jag skulle ha velat haft det i närheten av det där ändå ju. Not good enough, eh? Om vi sätter den här någonstans då, typ där kanske. Information. Bild. I get to build it again? Men vad ni tjater, kan ni vara tyst en stund? I'll take care of it. Låter inget positivt du. Vad var det jag tänkt nu då? Jo, att jag skulle hjälpa till och ta lite ekträ. Då kan jag ta några här borter. Där jag inte har någon woodcutter-snubb. Lumberjack heter han kanske till och med. Det beror så mycket på vilket spel en spelar, om det heter Lumberjack eller Woodcutter och allt vad det finns. Det är en person som har frågat i kommentarerna förresten till det här avsnittet Minecraft Colonies hur ofta det här kommer ut. Det kommer komma ut en gång i vecka. Kommer förhoppningsvis vara lördagar. Det är just det här avsnittet kanske tyvärr inte hinner ut på lördagen.
För att det har kört ihop sig lite grann. Men jag siktar på lördagar. Och jag kan tyvärr inte svara på ditt inlägg, nu minns jag inte vad du hette. Men jag kan inte svara på det därför att du inte kopplat ditt YouTube-konto till Google Plus. Så kan jag inte svara direkt på din meddelanden. Så då ser inte du när jag har gjort det. Då måste du gå in och titta manuellt på klippa och se om jag har svarat. Så vill du fråga någonting mer i kommentarerna så köper du ihop YouTube och Google Plus så ska du se att det går bättre. Oh shit. Du har inte gjort sådär när jag hade så lite liv. Kommer du ifrån? Var kommer du ifrån? Vad vill du? Ska se hur han börjar bygga den. Jajamän. Need pickaxe. Men det la ju i en här nyss. Trodde jag i alla fall. 45 kol. Oh, 10 järn. Nice. Han hoppar ju över järn förut tyckte jag. Men han kommer ta ett. Med andra ord. Undrar hur det är om jag måste ner och gräva efter diamanter själv. Men inte hur stor nytta jag har av dem egentligen. I och för sig. Nu ska vi se. Du vill ha det här trä i alla fall. Lite dyrt. Nej, men det där ska, så vill jag inte. Stone stairs. Nu ska du få lite mer sten av mig då. Ska vi lägga undan lite skräp här. Nu får jag stänga den där dörren hela tiden. Jag har mani på att stänga dörrar. Vad var det vi skulle göra mer hade jag tänkt. Ja just det. Skulle jag behöva döda lite spindler. Egentligen. Ja just det. Och för att få det där att funka så behöver jag ju göra så att det kan bo mer folk här. Då behöver jag ha lite trä. Det hade jag inte behövt gjort, såg jag egentligen, men fine. Nej, det är kol jag gick hit för. Så var det ju. Nu klickar jag bara fel hela tiden. Så blev jag rädd när jag kom in och gick förbi där ute eftersom jag inte spelade på singleplayer, men det var ju han, Mr. Byggarman. Visst var det väl så här han gjort såna här. Jo, sådana som det bara allmänt bor lite folk i. Men natt igen, hoja hoja. Okej, där har vi gruvmannen. Men frågan är, där har det kommit barbarer. Jag ser inga spindlar på rak arm, men jag slurerar det här i alla fall. I'll be back. Inte du, men kanske bror din. Kom då. Nice att de släpper så mycket guld. Ett skelett. Det kan ju vara bra att ha lite ben. Oj, oj, oj. Det här kan gå åt skogen. Nej då, det lugnar sig. Bra, men då springer vi tillbaka på en gång så det inte händer några dumheter. Spring, spring, hoppa, spring, spring, hoppa. Där du var det såna där. Spring som fan, fort som bara den. Så. Bara hoppas att jag får... Så har vi, ja, bra. Jag går bara ut. Nu har vi inte stängt dörr efter hela tiden. Smattrar det så ill. Hukar ner där borta. Vad fult. Tror ni att jag inte ser er, va? Och en stenspad i ögat.
Oh, en spindel. Nice. Oj då. Om det är en T här. Undrar om det drar sig hit mer nu. Bara för att min koloni är större. Skulle kunna vara så. Åh, oh, nice. Nu kom det in och började jobb där. Jo, för det jag hade tänkt mig var att jag skulle göra... Oh, gött, två stycken. Att jag skulle göra baracker. Aha, det där är hans... just det. Han behöver ju bara ha... Take this bread, please. Tack! Har du mer? Kör in om och bjöd today. Aha. Det var värst. Så hoppas att jag ska hitta en spindel till så att jag kan bygga lite barracks. Kom lilla spindeln. Tycker inte om spindlar egentligen, men... Nu har jag en viss titta av dem när jag ska göra pilbögar i alla fall. Jaja, vi får väl ta det sen då. Just det, det kan vi ta och test. Nej, dispanaren där, precis. Det var synd. Vi ska testa och göra... Nej, facklor här behöver jag ju. Det lägger vi bort. Och det där skylten. Så. Och den där kan vi stoppa in där så får den brinna upp sen. Ska vi titta här först? Lite järn. Och sen tror jag att det var så där, va? Nej. Och det där blir byxor. Nähä. Det blir ju en hjälm. I serve with pleasure. Det blir bråk. Ah, ja, skitsam. På något vis ska det gå och göra varningsklock. Kan jag få kolla upp det till nästa avsnitt? För jag tror att det här nästan närmar sig sitt slut. Och du väntar på vad då? Wool. Oj då. 32 ull. Kär du kär jäkel. Vad ska du med så mycket ull till? Bara för att bygga ett bageri? Ska du göra handdukar kanske och lägga över bröd när det är färdigbakat? Vet aldrig med dig. Man vet ju att jag såg ett får här borta i alla fall. Finns det ett så brukar det finnas i alla fall ett till. Trodde jag. Någon anledning så brukar många djur tycka om att vara i djungeln. Verkar det som enligt mig. Så att det ska vara så bökigt som möjligt att hitta. Nej, ser inga, hör inga. Jag ser en flugsvamp mitt i lövverket. Där är det ett får. Kom, Mr. Bä. Ska jag svarva dig? Åh, oh, 8 på en gång. Nej, då var det en, finns det något mer får här någonstans. Varför har ni stängt in er sådär? Det är ju dumt. Det där också får. Kanske nästan får ihop. Skulle han ha 14 eller 24 eller 12 eller vad det han sa? Ja, 15 i alla fall. En bra bit på väg. Oavsett vad många vill ha. Nu fanns det mycket får här. Aha, nu förstår jag varför det där kommer upp. Det är för att det vill visa mig att nu har jag gått så långt bort så att det händer ingenting med dem.
Det läses inte in längre. Då förstår jag. Jag trodde det här ögat får, men det var sån. Här har vi ett också. Som sagt, gissa ni mig vad får det var. Är det till om du har klippt det eller något? Gå och ät lite. Gräs. Nam nam. Nam nam. Nam nam, sa jag. Här. Hon var trögfattad. Får vi hoppas att han har bakat lite bröd nu, Mr. Brödbakare. Ja, här ska du få 20 ull i alla fall. 32 ull var han behöver. Och gästan är mig. Det var inte dåligt det. I serve with pleasure. Jaha, han skulle ha string till någonting. Jaha, han ska göra det. Eller, nej. Det går ju inte att göra string, nej. Han kanske ville ha string för att göra ull då. Men hallå, här är ju ett jordblock. Aha, det spelar ingen roll vad det var där, nej. No more bed today, nähä. Om jag gör så här då. Här har du en gör mycket vete. Kan du baka lite bröd det där då? Nu dör du. Om du inte flyttar på det. Hallå? Så. Bra. Kan du stå upp på golvet här i alla fall. När jag nu gör mig till att bygga ett hus åt dig. Sorry, no more bread today. Men är du kopstallig, då får jag göra mitt eget. Så. Du gör mycket nytta här, du. Pass dig, annars kanske du blir av med jobbet. Tryck i oss lite limper här. Vad coolt att det förmodligen går att bygga hus ännu större förresten. Måste jag säga. Åh, 25 ek, det var inte dåligt. Jag skulle kunna få bygga sitt eget hus här. Och någon som har sönder någonting igen. Men vem, varför? Du har ju en hoe kvar i alla fall. Nej, han ska ha det som... Det här blir en märklig byggnad alltså. Det ska bli kul att se hur de blir till slut. Aha, I can't work without a hut. Ja, men den är på gång. Du har ju till och med ett crafting table där. Jag tror jag släcker det där. Det tar sig överallt. Varför tuttar du eld på den överhuvudtaget? Hur gick det till? Ja, jag fattar inte vad du håller på med. Men det blir nog bra till slut, ska vi se. Det blir nice. Oh. Nu har ju du börjat bli riktigt duktig. Nytt pickaxe. Ja. Så behöver du ha lite facklor då egentligen. Nej, det är slut redan. Det här spelar ju så roligt. Eller den modden. Det var synd. Det är så roligt att komma framåt på detta. Nej. Vi ska i alla fall göra en ny pick åt honom.
Så. Nej, så. Nu är det natt igen. Och då ger ni ju upp allihopa, ni är så feg. Oj, det där är inget bra. Vad var det? Någon som var arg. Slänger ni en picket där då. Ska jag gå in och söva. Så att det är dag sen när jag börjar med igen. Nästa avsnitt. I serve with pleasure. Så. Men sluta öppna dörrar åt mig och stäng dem och ha er. Out of access, could you give me one? Jag hade kunnat äta om inte barbarer hade stört den. Och du har ju allt du behöver nu, så du ska inte klaga. Bara gå ner. Ja, men då säger vi så för den här gången då, helt enkelt. Så får vi avvakta och se hur bageriet blir här bak sen i nästa avsnitt. Jaha, det ska ju såklart bli en kvarn. Nu fattar jag. Gud, så smart. Ja, men det är ju tjusigt. Det börjar ta sig. Börjar få ihop fler hus och så. Och arbetare har vi en hel del nu. Varför springer du ut i vattnet här? Ja. Strunt samma. Vi ses i nästa avsnitt. Lämna en like och lämna en kommentar. Så blir jag jätteglad. Och så måste ni trycka på prenumerera om ni inte redan har gjort det. Tack så mycket för idag. Så ses vi igen. Hej då.